det där Simon säger att jag måste börja nu. För att han är en hård ordförande här, och vi måste alltså hålla tiden, och nu är hon 30 sekunder över kvarten. Jag heter Lars Sund, jag fick äran att presentera mig själv. Och jag ska ju, som det framgår av programmet här, tala om klimatet och klimatforskningen och försöka ge en liten bakgrund till det här ärendet. Jag är ju själv inte klimatforskare, och jag är inte ens naturvetare, men jag var i många herrans år i ett annat liv, så var jag journalist, och det är kanske ur en journalistisk synpunkt, vetenskapsjournalistisk synpunkt bland annat, som jag har intresserat mig för det här med klimatforskningen, som jag har följt i snart 20 år. Sen den här frågan först börjar uppmärksammas och komma alltså till det allmänna medvetandet, vilket skedde i slutet av 80-talet, början av 90-talet. Jag antar att, för det har ju stått i tidningarna att de flesta av er känner till att 2014 räknas som det varmaste året sedan de globala temperaturmätningarna började på 1880-talet. De fyra första månaderna av 2015, alltså januari, februari, mars och april, utgör den varmaste fyra månaders perioden hittills sedan mätningarna har börjat. Vilket alltså innebär att 2015 mycket väl kan slå det här rekordet från 2014. Den globala medeltemperaturen beräknas ha stigit med 0,7 grader sedan 1950, och de här resterande 0,3 graderna Celsius är redan intecknade. Det finns diverse fördröjningseffekter som gör att de inte syns ännu, men de kommer att synas. Eller om man ska uttrycka det på ett annat sätt, så är det att nu har jorden fått feber och vi börjar se symptomen nu. Även om man har svårt att tro det just en dag som idag, för att det är ju inte precis någon sån där förfärligt vacker majdag, äggdoftande majdag som jag hade hoppats på när jag hade kommit hit. Nej, typiskt nog, när jag ska komma till Jakobstad, då ska det vara kallt och blåsigt och regnigt. Växthuseffekten ska jag försöka på ett enkelt sätt förklara. Det är egentligen ganska komplicerat. Men ni ska slippa alla matematiska formler, för jag förstår dem inte själv heller. Eftersom jag var mycket lat i matematik i skolan, min mattelärare sa när jag hade skrivit studenten, jag skulle sån bara räkna hemtalen, så skulle jag nog ha kunnat bli magna cum laude. Men nu blev det bara ett cum i den. Men växthuseffekten det är alltså den uppvärmning av jordytan som åstadkoms utav atmosfären. Och den här växthuseffekten, den beror på att en del av det instrålande solljuset fångas upp av gaser i atmosfären. Och sen strålas det ut. Nu ska jag ta om det igen. Gaserna i jordens atmosfär, de är relativt genomskinliga för ljuset från solen. Det är det som vi ser just nu. En hel del av det här solljuset når ända ner till jordytan, där det absorberas i form av värme. Till exempel på sommaren, om vi nu får någon sommar i år, så kommer vattnet att bli varmt så att ni kan simma i det. Det går inte riktigt lika bra på vintern om man inte är hängiven vinterbadare. Och det är alltså solvärme som har absorberats. Och den här absorberade värmen strålas ut i rymden igen, men inte i form av synligt ljus utan i form av infraröd strålning som vi inte kan se. Och de dominerande gaserna i atmosfären, det är ju kväve och det är syre, de släpper igenom den här infraröda strålningen. Men de här växthusgaserna, de har den egenskapen att de absorberar en del av strålningen. Och skickar ut den igen, delvis ner till jorden, återstrålar den ner till jorden, delvis så skickar de ut den här strålningen uppåt i atmosfären, där den fångas in igen utav nya växthusgaser,
Och där samma process sker gång på gång på gång ända tills vi kommer till gränsen för troposfären, den här täta atmosfären. Och det är det här som kallas växthuseffekten. Och de viktigaste växthusgaserna, det är vattenånga, alltså molnen. Koldioxid, CO2. Det finns en del andra också, som till exempel metan och dikväveoxid, även känt som lustgas, ozon. Ozon är ju egentligen ingen gas i den bemärkelsen, utan det är ju en variant av syre med tre molekyler istället för två uppkopplade. Men alla de här fungerar just på det här sättet att de fångar in en del av den utstrålade infraröda, för oss osynliga, ljuset, håller det kvar i atmosfären. Vi ska komma ihåg att det mesta utav växthuseffekten är naturlig, och den är en förutsättning för att vi ska kunna leva här på jorden. För hade inte växthusgaserna, hade inte växthuseffekten funnits, så då hade väl jordens medeltemperatur varit cirka minus 19 grader istället för ett ganska behagligt plus 14 grader som den har varit nu. Som den har varit nu väldigt länge, med en temperatur som så småningom håller på att stiga. Och när mera koldioxid, som är den viktigaste växthusgasen, när mera koldioxid släpps ut i atmosfären, så då tilltar den här växthuseffekten. Och vi har tillfört väldigt mycket koldioxid i atmosfären. Man brukar räkna med att koldioxidhalten i förindustriell tid var ungefär 285 parts per million, alltså miljondelar, förkortat ppm. Nu ligger CO2-koncentrationen i atmosfären på strax över 400 ppm på en årsbasis. 2013 hade man det första tillfället när en halt högre än 400 ppm uppmättes, men nu ligger den stadigt över 400 ppm och fortsätter att öka. Den viktigaste orsaken till den här ökningen av växthusgasen koldioxid, den är mänsklig aktivitet, framförallt förbränning av fossila bränslen, kol, olja och naturgas. Vi har också en del andra effekter, som avskogning till exempel. Det finns också diverse naturliga effekterna, men CO2 är det allra viktigaste. Skillnaden mellan, alltså vattenånga var ju, som jag nämnde, också en väldigt viktig växthusgas. Vi ska kanske inte gå så nära in på det, men vattenångan har relativt kortvarig cykel, därför att mängden vattenånga i atmosfären beror hela tiden på temperaturen och andra väderförhållanden. Så att, för att ni vet, att moln försvinner väldigt snabbt. Däremot så är CO2 som släpps ut i atmosfären blir väldigt länge kvar i luften. Alltså det kan ta upp till 100 år innan den CO2, den koldioxidmolekyl som släpps ut idag, innan den är nedbruten och sugits upp, till exempel av havet eller av biomassa, eller försvunnit på annat sätt. Växthuseffekten har varit känd sedan 2006. Nej, har varit känd sedan snart 200 år, menar jag. Nu tittar jag på fel sida. Sånt kan hända. Den har varit känd sedan snart 200 år. Den uppfanns nämligen av en fransk fysiker som hette Jean-Baptiste Joseph Fourier, och med förbehåll för mitt franska uttal, för jag kan ingen franska, som hade räknat ut att om jorden värmdes av solen och det inte fanns någonting som höll kvar solvärmen, så skulle det ha varit förskräckligt kallt här, minus 19 grader som jag sa. Det här var 1826, så det var det jag menade när jag sa, fast jag fick det till 2006. Det var 1826 som Fourier framlade sin teori om att någonting håller kvar
värmen i atmosfären. Men han visste inte vad det var. Det skulle börja klarna 30 år senare, och då tar vi steget från Frankrike till England, där en engelsk irländsk fysiker som hette John Tyndall blev den första som mätte växthusgaserna och kunde just identifiera den här egenskapen att absorbera infrarött ljus som utmärker koldioxid och de andra växthusgaserna. Det fanns alltså ett rätt stort intresse för detta, och vi kommer ta ytterligare några decennier framåt i tiden. Det verkar som om mycket viktiga milstolpar i klimatforskningens historia verkar inträffa på årtal som slutar på 6. Alltså det var 1826 som Fourier först framlade sin växthusteori, och det var 1896 som en svensk vid namn Svante Arrhenius satte sig ner och med papper och penna satte sig igång och beräkna vilken effekt på temperaturen en fördubbling av atmosfärens koldioxidhalt skulle ha. Och Svante Arrhenius kom till att då skulle jordens medeltemperatur stiga med omkring 3 grader, vilket ligger ganska nära moderna scenarion som IPCC också. Deras beräkningar. Nu var det ju så med Svante Arrhenius att han var egentligen inte intresserad utav klimatforskning i sig, utan vad han ville hjälpa en kollega, därför att just då så var frågan om istiderna väldigt aktuell, och han ville ge en matematisk modell som skulle kunna beskriva vad som skedde i de här mellanperioderna mellan istiderna. Svante Arrhenius tyckte heller inte det var kanske inte så dumt om det skulle bli 3 grader varmare i Sverige, för då skulle man kunna börja odla vin i Mälardalen och man skulle ha det tämligen behagligt. För vad Arrhenius aldrig räknade med, så det var ju det att en sån temperaturökning kan ha många icke önskvärda effekter på vädret. Det var annars intressant. I början, eller vid förra sekelskiftet, så kom också de första så kallade klimatskeptikerna. Den första klimatskeptikern kan sägas ha varit en kollega till Svante Arrhenius, svensk fysiker som hette Knut Ångström, som inte riktigt trodde på Arrhenius beräkningar. Vi ska säga det också, en skillnad mellan Ångström och dagens självutnämnda klimatskeptiker var att Ångström var en verklig skeptiker. Så han gjorde ett experiment. Han lät fylla ett provrör med koldioxid, med lite lägre koldioxidhalt än atmosfären, och körde strålning genom provröret och mätte absorptionen och temperaturökningen, och sen så minskade han koldioxidhalten och gjorde ytterligare en mätning av temperaturökningen, och då han minskade koldioxidhalten med en tredjedel. Så upptäckte Ångström att skillnaden i temperatur var väldigt försumbar. Och då menar han att koldioxiden är en så pass effektiv växthusgas så att det spelar ingen roll om koncentrationen ökar. Temperaturen skulle inte öka ändå, därför att redan vid låga halter så liksom har den använt hela sin kapacitet till att absorbera värme. Det här experimentet har ibland citerats också i diverse klimatskeptiker kretsar i den här debatten. Det finns bara ett problem med Ångströms mättaregas experiment, och det var det att han drog fel slutsatser av det. För övrigt, begreppet växthuseffekt myntades av, det är typiskt för en humanist att notera en sån här sak, av en amerikansk fysiker som hette Robert W. Wood 1909. Han var den alltså första då som använde just begreppet växthuseffekt i tryck. Fourier, han hade liknat atmosfären vid en glaskupa, och Arrhenius, han talade om en drivbänk. Sen påpekar ju naturligtvis Wood att benämningen eller parallellen till växthus är faktiskt lite missvisande, för glastaket i växthuset
det hindrar ju den varma luften från att stiga uppåt. Den absorberar ju ingenting. Bland annat till följd av Ångströms experiment och diverse andra saker, två världskrig och allt möjligt sånt, samt också det faktum att den stigande temperaturen, den stigande värmen maskerades ganska effektivt av också, alltså partiklar och luftföroreningar, så var det inte något sådär hemskt stort intresse för växthuseffekten bland forskarna. Det fanns en engelsk ångpanneingenjör som hette Guy Callender som 1938 mätte jordens koldioxidhalt och drog slutsatsen att den hade stigit cirka 10% på 100 år. Efter kriget så räknade en kanadensisk fysiker som hette Gilbert Blass ut att just att Ångström hade haft fel om den här mättnaden av koldioxidmättnaden i atmosfären. Och Plass menar att en fördubbling av koldioxidhalten i atmosfären skulle kunna leda till en temperaturhöjning på mellan 2,5 och 3,8 grader. Och sen faktiskt, i sitt State of the Union-tal 1965 så varnar USAs president Lyndon B. Johnson för följderna av växthuseffekten. 1965, så pass tidigt. Och han baserar, alltså hans talskrivare baserar detta då på ett uttalande från den amerikanska vetenskapsakademin. Det finns ju också en bild av att man på forskarna på 1970-talet i allmänhet förutspådde att det skulle bli kallare, en temperatursänkning och en istid, inte att vi skulle få en uppvärmning. Det finns vetenskapshistoriker som har undersökt det här och kommit till att majoriteten av studierna som presenterades, just de här klimatologiska studierna som presenterades, de visar på att det var liksom uppvärmningsscenariot som dominerade. På 1970-talet hade forskarna betydligt mer primitiva vetenskapliga verktyg att ty sig till än vad de har idag. Ändå hade man en god uppfattning om växthuseffekten på 1970-talet. En amerikansk oceanolog som heter Wallace Brucker, och jag reserverar mig för uttalet av det namnet också, för ibland kan också engelska namn vara rätt konstiga, men Wallace Brucker tror jag det ska uttalas. Han konstruerade på 1975 konstruerade han en klimatmodell, en ganska enkel klimatmodell, som visar en temperaturstegring som i stort sett har bekräftats av observationer idag. Och sen så har vi James Hansen som är en av de här ikoniska figurerna i klimatforskningen. Och Hansen gjorde en modell 1981 och han presenterade ett par andra modeller 1988 som visar sig, hans modell från 1981 stämmer också rätt väl överens med mätningar. James Hansen blev en liksom berömd utanför vetenskapskretsar 1988 när han talade inför den amerikanska senatens vetenskapsutskott om klimatförändringarna. Hansen arbetar på NASA, någonting som heter Goddard Institute for Space Studies, där han så småningom hade blivit ansvarig för de globala temperaturmätningarna som GIS sysslar med, de kallas för GIS-temp. Och den amerikanska senatens vetenskapsutskott, det hade börjat diskuteras i vetenskapskretsar, i forskarkretsar, det här med uppvärmningen, koldioxidkoncentrationen, kanske följden av en växthuseffekt. Och senatens vetenskapsutskott ville fästa uppmärksamhet på det här. Det råkar vara en ovanligt varm sommar i Washington. Och man valde en riktigt hejdundrande varm dag. Och det blev den 23 juni 1988 när asfalten mjuknade och det där folk svettades och TV-kamerorna liksom gick sönder på grund utav hettan. När Hansen då gjorde sin berömda förklaring inför det här vetenskapsutskottet och sa det att om inte vi gör någonting nu så kommer en katastrof att drabba våra barnbarn.
Och man kan väl säga då att det var i det sammanhanget som för första gången klimatfrågan bröt nyhetsvallen och blev liksom ett allmänt stoff, började förekomma i tidningarnas nyhetssidor. Började diskuteras och debatteras. Det var faktiskt också samma år som IPCC, alltså den internationella klimatpanelen, bildades på förslag av den svenske klimatologen, eller rättare sagt han var atmosfärkemist, han hette Bert Bolin och han blev också den första ordförande. IPCC, som det kallas efter den engelska förkortningen, gör ju ingen egen forskning, men den sammanställer vetenskapsläget i ett antal rapporter, man är uppe i 5 stycken nu, som är väldigt tjocka och fullständigt oläsliga. Det är därför också man gör en sån här sammanfattning för beslutsfattare, summary for policymakers, som tyvärr verkar ha haft en mycket begränsad effekt på samtliga beslutsfattare, åtminstone tidigare. Nu ska jag snabbt gå igenom lite vad vi vet idag. Det första vi vet så det är det att forskarna är eniga, det finns konsensus om att bland forskarna om att växthuseffekten är en realitet och att den här ökade växthuseffekten, uppvärmningen av planeten till stor del beror på mänsklig aktivitet. Senaste IPCC-rapporten så talar om konfidensintervall på 90-95%. Det finns också forskning om forskningen. Redan 2004 så gjorde en amerikansk vetenskapshistoriker som heter Naomi Oreskes en studie på, jag tror att det var 928 vetenskapliga artiklar som innehöll ordet global warming. Och av de här artiklarna, hon försökte söka efter artiklar som påstod att den globala uppvärmningen berodde på någonting annat än mänsklig aktivitet. Hon hittade exakt 0 stycken. Det finns en amerikansk vetenskapsjournalist som har haft en ännu större samling på, jag tror att det var nästan 19 000 artiklar. Han har hittat 24 stycken som försöker hitta andra förklaringar än de antropogena, de mänskliga, till klimatförändringen. Märkligt nog så har jag aldrig sett någon av de här så kallade klimatskeptikerna i debatten hänvisa till en enda av de där artiklarna. Det kan ju bero på det att en del av dem är publicerade i mycket obskyra tidskrifter som The Saudi Arabia Journal of Petroleum Geology och det där och så vidare. Det är säkert en mycket seriös tidskrift, men jag tror att dess läsekrets är ganska begränsad. Klimatforskarna har ett antal arbetsredskap. Framförallt är det temperaturserierna, temperaturmätningarna, GISTM, PAGCRUT 4, det är alltså den engelska Met Office, Hadley Center, East Anglia universitetet, NCDC som står för National Climatic Data Center i USA, BEST som står för professor Robert Müllers projekt med samma namn, Berkeley Surface Temperatures är BEST-projektet. Och sen också en alldeles ny temperaturserie som upprättades av 2 forskare som heter Coaten och Way. De här bygger på till största delen på mätningar, liksom traditionella temperaturmätningar på marken, på väderstationer på marken. Och de här har alltså drivits på globalt sett sedan 1880-talet, på många håll sedan tidigt 1800-tal. Till exempel i Uppsala så har man mätt temperaturerna kontinuerligt sedan 1790-talet, och där har man liksom, där har man en sån här lång klimatkurva. Det är ganska intressant därför att den visar också en stegring också lokalt. Klimatmodeller är också ett annat arbetsredskap, viktigt arbetsredskap för klimatforskarna. Alltså en klimatmodell kan egentligen sägas vara en tredimensionell matematisk beskrivning av atmosfären, av land, hav, sjöar, is och luften. Det är det att en klimatmodell påminner om de prognosmodeller som meteorologerna använder
för att förutspå och beräkna vädret. Och då tänker nog säkert många, ja då kan de inte vara särskilt pålitliga. Men klimatmodeller fungerar på ett lite annat sätt. De har alltså inte alls lika tätt raster. Och det är inte det, men en klimatmodell kommer inte att kunna säga hur varmt det kommer att vara här i Jakobstad den 23 maj 2098. Däremot så kan en klimatmodell säga någonting om hur somrarna och vårarna kommer att te sig här i Jakobstad just det året. Det har påpekats av så kallade skeptiker att klimatmodellerna är värdelösa och de inte säger någonting. Men vi har använt klimatmodeller så pass länge nu så att man vet att tvärtom har de lyckats förspegla utvecklingen, temperaturutvecklingen på ett väldigt bra sätt när de jämförs med observationer. Klimatologerna har en hel del andra redskap också. Man använder sig av isborrkärnor där man kan se spår av tidigare klimat. Det här kallas på engelska för proxy, alltså det är liksom indirekta vittnesbörd. Man använder sig till exempel av fossilerade trädringar. Därför att trädringarna speglar ju, ni vet ju det där att man ser i en stubbe så ser man en tjock och fin ring, så har det varit en väldigt varm sommar. Då har tillväxten varit väldigt, väldigt stor och en tunn och ynklig liten ring. Så det där, då har det varit en dålig sommar och då har det varit en liten tillväxt. Och på det här sättet går det också att se fossiliserat träd. Det finns alltså rätt mycket som man har samlat ihop om det. Man kan använda sig av koraller, man kan använda sig av sediment från havsbotten och en hel del annat. För att rekonstruera hur klimatet har sett ut förr i världen. Och här kommer vi då också till en av klimatforskningens mest ikoniska symboler kan man säga, nämligen den så kallade hockeyklubban. Som ni antagligen känner till. Hockeyklubban var en illustration i en vetenskaplig studie som egentligen heter Man Bradley Hughes. 98-99, det var alltså 98 och 99 som den publicerades först 1998 och sen så gjordes det en revidering efter att den hade fått kritik året därpå som också ansågs tillräckligt viktig så att den publicerades. Och den här illustrationen som visar klimatet ungefär under 1000 år. Den har alltså formen av en liggande hockeyklubba med skaftet horisontalt och sen så är det ett blad som sticker upp alldeles på slutet. Den här användes som omslagsbild till IPCC:s tredje utvärderingsrapport 2001. Och sen så blev det ett jäkligt liv där för att Michael Mann anklagades för att ha förfalskat det här materialet. Att han har passat ihop det för att det skulle stämma. Den här frågan kunde bordläggas 2006, eller läggas till handlingarna 2006 äntligen när amerikanska vetenskapsakademin gjorde en utvärdering av den här klubban och kom till den här forskargruppens arbete och kom till att det var strikt och att det var korrekt. Dessutom så har Michael Manns arbete bekräftats av andra forskare. Vid det här laget finns det väl nog tillräckligt många hockeyklubbor i den vetenskapliga världen för att förse ett helt NHL-lag med klubbor, och jag tror att det räcker några till farmaklubben också. Vi vet ju en hel del, man brukar tala om sådana fingeravtryck för att den globala uppvärmningen är verklighet. Till exempel det faktum att temperaturen på nätterna stiger mer än på dagarna. Hade det varit enbart solen som hade påverkat uppvärmningen så då hade det inte skett. Då hade ju dagstemperaturen blivit högre. Men eftersom det finns en viss fördröjningseffekt hos växthusgaserna så syns det när natttemperaturen stiger. Troposfären, alltså den undre täta delen av atmosfären, troposfärens övre höjd stiger därför att varm luft utvidgas. Så att troposfären blir högre helt enkelt. Stratosfären, alltså det tunnare lagret ovanför troposfären, den har kylts av. Och det är också exakt i enlighet med forskningen.
Havsytan har under perioden, nu ska jag hålla mig till siffrorna igen, 1870 till 2005, har stigit 195 mm i genomsnitt. Eller 1,7 mm per år. Och det är en tydlig acceleration ju längre fram i tiden man kommer. Mellan 1993 och 2013 så steg havsytan med i genomsnitt 3 mm per år. Arktis smälter. Just nu denna vår så var Arktisisen av mycket naturliga skäl brukar nå sitt maximum i mars. Och sen så börjar den minska, och det här är naturliga cykler. I år nådde Arktis isutbredning sitt maximum, jag vill minnas att det var den 21 februari. Och nu sjunker isytan enligt satellitmätningar ännu snabbare än vad det gjorde 2012, som var det hittills sämsta året. Å andra sidan så ökar havsisen i Antarktis, vilket är en rätt intressant fenomen. Men det kan faktiskt också förklaras, men jag har tyvärr inte tid att gå in i den här intressanta förklaringen. Det kan vi kanske återkomma till. Vad vi inte vet, för det finns, klimatet är komplext och det finns en del saker vi inte vet. Framförallt vet forskarna inte hur det är med den så kallade klimatkänsligheten. Jag har varit inne på det här tidigare, nämligen vad händer om koldioxidhalten i jordens atmosfär fördubblas? Hur mycket varmare blir det innan vi får en ny klimatstabilitet, ett så kallat ekvilibrium? Och där spänner forskarnas uppskattningar från 1,5 grader till 4,5, ända upp till 5 och 6 grader i de allra värsta scenarierna. Troligen ligger det någonstans där mittemellan, någonting i närheten av bland annat Arrhenius beräkningar, att det skulle kunna vara mellan 2,5 och 3 grader. Man är inte riktigt heller klar över molnens roll, alltså kyler molnen av uppvärmningen eller förstärker tvärtom molnen uppvärmningen. I det här fallet har det kommit väldigt ny intressant forskning som visar att det faktiskt kan vara på det sättet att molnen förstärker uppvärmningen. Och sen så har vi naturligtvis den stora frågan, vilken är havens roll i uppvärmningen? Det är nämligen på det sättet att mellan 92-93% av den värme som jorden absorberar numera, så den går rakt ner i haven. Man vet att havsytan har blivit varmare, men vad forskarna har upptäckt under de här senaste åren är också det att de här djupare skikten av haven har blivit varmare. Det här har man kunnat ta reda på. Det finns långa temperaturserier från temperaturmätningar från haven. Och det kan vi faktiskt alltså tacka tekniken för. Nämligen när man börjar färdas med ångmaskin, så fanns det ett visst intresse för maskinmästaren att veta hur varmt vattnet som man använde som kylvatten var. Så man tog hela tiden, man tog temperaturproven, de var inte så där himla exakta de här. Och de här noterades naturligtvis i fartygens maskinloggar. Och de finns kvar. Och det är någon som har gjort det enorma arbetet att gå igenom en massa urgamla maskinloggar och notera liksom de här temperaturmätningarna från alla världens hav. Ofta var det ju krigsflottorna som liksom körde liksom vida omkring, men också vanliga handelsfartyg, vanliga lastrampar som hade ångmaskin, där gjordes de här mätningarna. Idag så har man mycket avancerade mätsystem, ett system med bojar som kallas Argo. Det är så fascinerande så jag måste berätta om det här, förstår ni, jag är en riktig nörd. Och det där, de här med jämna mellanrum så sjunker de ner till 700-800 meters djup och så samlar de data där och så stiger de här bojarna och pop, och så skickar de ut en liten signal till en satellit de berättar om sina data och så driver de omkring ett tag till och sjunker de ner igen och poppar upp igen. Det är ganska liksom fantastiskt det här. Men havens roll, och just alltså till exempel det som kallas för ENSO, El Niño Southern Oscillation, och ännu större sådana här cykliska förlopp, de börjar man få ett visst grepp för nu, och det kan hända att vi är i en fas, en så kallad positiv El Niño-fas i Stilla havet, som kan innebära att väldigt mycket värme släpps ut till jorden.
1998 blev ju som bekant det första liksom klassiska varma året som man ofta hänvisar till. Det var ett extremt El Niño-år i Stilla havet. Och det är ju många klimatskeptiker bland annat som har just liksom sagt det att utgående från 1998 fram till nu så har ingen man har talat om en uppvärmningspaus, det har inte inträffat någon global uppvärmning. Det är just också för att man utgår från ett extremår. Om man till exempel tar perioden 1997 till 2006, då ser man en enorm uppvärmning. En enorm temperaturstegring. Det handlar lite om så pass korta perioder så det är väldigt svårt att urskilja tendensen från det som kallas bakgrundsbruset. Och det är en av de svårigheterna också med klimatforskningen. Vi kan återkomma till det här om man frågar. Det är ju naturligtvis luftfrågan, så jag ska snabbt avsluta med vad ska vi göra? Vad måste vi göra för att hindra en direkt katastrofal utveckling? Förenta nationerna har ju satt en 2 graders höjning av jordens medeltemperatur, alltså från 14 grader Celsius till 16 grader. De har satt det som en övre gräns. Man tror att man säkert, något sådär säkert, kan klara situationen då. Men ska vi nå 2-gradersmålet så måste den olja, det kol, den naturgas som inte har tagits upp, vi måste låta den bli kvar i jorden. Jordens reserver av fossila bränslen uppskattas till ungefär 2795 gigaton. Och vi har alltså utrymme att ta upp ungefär 565 gigaton om vi ska klara 2-gradersmålet. Och ärligt talat, det ser lite mörkt ut. Det finns ju de som föreslår så kallad geoengineering, som alltså att försöka tekniskt manipulera klimatet. Det skulle till exempel kunna vara det, alltså den ena idén är tokigare än den andra. Det skulle till exempel vara det att man påverkar solstrålningen genom att man skjuter upp väldiga speglar som hamnar i omlopp runt jorden. Jag menar, det skulle kanske vara lite kul med, ni ser liksom en massa speglar som snurrar runt där uppe. En ståligare idé är att man skulle spruta in någon form av aerosoler, partiklar i jordens atmosfär. Därför att forskarna tror det, att sotpartiklar styr bort en del av den här inkommande solstrålningen och hjälper till att kyla av jorden. Det finns också beräkningar på det att till exempel stora vulkanutbrott leder till temperatursänkningar. Men det skulle till exempel innebära det att vi aldrig mer skulle se en klar dag, exempelvis. Och det finns också vissa risker liksom med manipulering av till exempel att tillföra svaveloxid i atmosfären, därför att den skulle kunna bli kvar väldigt länge. Det har talats om att man skulle göra haven för att öka mängden av växtplankton som tar upp koldioxiden. Men risken är då att vi skulle kunna få massiv algblomning i världshaven, och det kanske inte så kul det heller. Och sen så har man ju haft den här idén att försöka fånga in växthusgaserna. Alltså det här som kallas CO2 capture. Alltså man skulle kunna köra ångkraftverk och man skulle kunna fånga in koldioxiden som går ut. Lagra den till exempel i gamla oljekällor under Nordsjöns botten. Tyvärr tror jag att vi inte kommer att lösa de här teknikens problem med mera teknik, med mera komplicerade och väldiga uppfinningar. Utan jag instämmer helhjärtat i det Göran Ekström sa här den här förra timmen. Det handlar alltså om en stor samhällsomställning. Det handlar om att rikta in utvecklingen åt ett annat håll, om att minska slöseriet. Om att låta de fossila bränslena bli kvar i jorden. Vi behöver ny teknik, ja. Men om teknik utvecklas i ett samhälle som inte är hållbart,
Det här är begreppet resiliens som jag tycker att är väldigt viktigt och mycket populärt nu. Om teknik i ett samhälle som inte är hållbart, den tekniken kommer heller inte att vara hållbar. Vi måste alltså då också ha en hållbar, långsiktigt hållbar teknik som vi kan utnyttja. Exempelvis att tillfredsställa våra energibehov med sol. Till exempel. För det är ju en outtömlig resurs att leva på ett annat sätt, att som Göran säger tvinga fram en förändring av opinionerna, rösta fram nya politiker som kan vända utvecklingen i en annan riktning, och det är inte alls omöjligt. Om det finns en bok avslutningsvis som jag skulle rekommendera er att läsa, så det är Naomi Kleins nya bok, ni vet den här kanadensiska journalisten. Hon med no logo. Den här boken, den finns ännu icke på svenska eller finska så vitt jag vet. Men den heter This Can Change Everything. Där hon skriver om klimatförändringarna på samma briljanta sätt som hon bland annat har skrivit om den ekonomiska krisen och no logo. This Changes Everything, den finns numera utgiven i rätt, finns det till och med numera i pocketupplaga också. Och jag tror att den är på gång att komma ut i översättning. Men boken kom ut i fjol, så den är fortfarande relativt ny. Men där berättar hon om en hel del lösningar också. Nu har jag pratat alldeles för länge, så att nu ska jag tacka för mig. Och det där, jag var tvungen att hoppa över en del. Jag fick inte tillfälle att skälla på de här klimatskeptikerna, men det är kanske lika bra det. Tack ska ni ha. Här passade vi tar en stund med frågor. Ja, men visst. Frågor och kommentarer hemskt gärna. Så förskjuter vi lunchen till 10:15. Precis. Jo, hej. Istället för frågor så tänkte jag berätta någonting positivt. För det gäller ju att försöka vara positiv i det här sammanhanget. Jag heter Anders Ulf Sjögren från Espoo. Och jag är då exakt i Espoo-politiken och representerar det oppositionella och annorlunda tänkande där. En minoritet på många sätt, så att säga. Men för att nå fram till de politikerna så har vi börjat med ett samarbete i Espoo-viken över partigränserna, över språkgränserna. Och den regeln har vi faktiskt lyckats, och kommer nu att försöka lägga fram här på tisdag ett förslag till stadsplaneringsnämnden i Espoo om en omläggning av principen för stadsplanering så att det blir hållbara. Och det här skulle då omfatta till exempel det experiment som redan är på gång de facto, och där vi ska tacka både Faktum och oljebolaget SC1, är att man i Otnäs håller på att gå över till geotermisvärme, så man borrar ett hål som är 7 km djup och tar upp värme inifrån jorden och leder upp den i det där nätet för fjärrvärme. I Sverige finns det ett bolag som har tagit fram en teknik för att direkt från värme kunna bilda elektricitet. Den första lilla testanläggningen för detta i Finland finns ombord på Viking Grace. Rederiet vill ju aldrig bygga framkanten för att tro att det inte var rött utan grönt, så att säga också. Och få producera den vägen. Men det finns liksom mycket sånt här positivt som är på gång. Och det här jobbar vi med att få in det här då i principen på stadsplaneringen. Och det intressanta är att vi har lyckats få med alltså de obundna och den vägen, alltså samfinländarna. Vi har fått med Socialdemokraterna, vi har fått med Svenska Folkpartiet, vi har fått med de gröna och vi har fått med Center. Samhällspartiet nosar lite på oss men vågar inte riktigt veta. Det här är inte hemskt för dem. Men det där, jag kan tala om för det att inom de flesta partier så finns det liksom en opposition och en majoritet. Och tyvärr har vi inte nått majoritet ännu i nästan något parti, vad utan vi inte ens inom de gröna, som jag ser, för tycker de också har lite misslyckats med sin agenda, i alla fall Espoo. Men det här visar på det ordet att vi får liksom inte förbli i vårt eget gäng, även om vi är stressade med varandra.
utan vi måste liksom orka nå ut till de andra och in i politiken, inte själva på politiken, utan själva bli i politiken, alltså det är romantiska formen i nästa generation. Och den här vägen så tror jag att vi kan skapa en förändring i Lesbo, Jakobstad och Uppsala. Jag blev själv lite upprörd när jag läste Österbottning i stigning här på Stadshotellet och för jag insåg att det är precis samma problem här i Jakobstad som jag har i Lesbo. Lesbo handlar det om förlängningen av Västnätet. 1 miljard ska slängas på ett projekt med konstaterad lönsamhet på -50%. Vi ser 500 miljoner slänger man själv. Här håller vi på att berätta för er att ni klarar inte utan kärnkraft, ryskt kärnkraftverk i Pyhäjoki. Och fast vi vet att elpriset har sjunkit, fast vi vet att projektets investeringskostnad stiger från 5 till 7 miljarder och man har bytt ut en pålitlig tysk leverantör till en opålitlig ryss, det är min uppfattning i alla fall. Nej, man fortsätter bara på den väg man börjar gå. Man vänder inte om. Tack för mig, men jag hoppas att vi ses i många olika sammanhang efter det här för att det blir bättre resultat om vi jobbar ihop. Tack! Jag ville bara göra en liten anmärkning när du sa att man har valt en bytt en opålitlig västleverantör mot en opålitlig röstleverantör eller västleverantören. Om det hade varit Areva hade den inte varit något pålitlig heller. Det var Eon med att det var inte Eon. Eon skulle inte leverera någonting. Eon tillverkade ingenting. Eon var delägare. Och Eon bedömde projektet som utsiktslöst att hoppa av. Ja, jag tänkte ge dig tillfälle att hoppa på klimatskeptiker ifall du vill. Tiden räcker inte till under den här jättiga tiden. Men du har ju en skolkamrat, det var klasskamrat även, så det kom väldigt mycket. Sven-Olof Karlsson som jag har uppnått någon form av kultstatus i Sverige bland klimatskeptiker. Då man har ju helt eget forum mer eller mindre här i den här takten där han lägger texten. Jag tänkte höra, vilken är din uppfattning om Sven-Olof Karlsson då och hans skriver i det? Jag är lite personligen intresserad av att höra vad du tycker. Ja, du tänker på Katten är tidningen, jag har inte sett den på länge, men de nummer jag har sett där så har det förekommit de här vanliga myterna och osanningarna som det har till exempel 2009 så gick man till, eller 2010 snarare i ett nummer så då var det ledarskribenten där, det var väl direktören Storfors heter han, va? Som skrev om den här så kallade klimatskandalen, forskarskandalen med de här hackade e-postmeddelandena. Och så det visar ju alltså att forskarna falsifierar sina resultat. Det visar ingenting sånt. Och det kom ju fram sedermera efter en granskning, men jag såg aldrig någon rättelse i tidningen. Det jag tror nu har hänt när det gäller de här självutnämnda klimatskeptikerna, så det är det att de håller på att försvinna. På allvar. Jag tycker man märker också här på vår finlandssvenska, lilla finlandssvenska horisont, så verkar det som om en del av de här klimatskeptiska insändarskribenterna har gett upp totalt. Och ute i USA där de hämtar sin inspiration, där verkar ju många av de här klimatskeptiska organisationerna nu har ändrat lite inriktning, så man har börjat acceptera att en uppvärmning verkligen sker. En global uppvärmning verkligen inträffar, men nu resonerar man på det sättet att det går ändå inte att göra någonting åt den, så att vi får lov att anpassa oss till den. Och så, vilket i princip är business as usual. Det där har man bland annat kunnat se på till exempel Heritage Foundation, och det är tydligen sådana här tankar som har förekommit på ställen som Climate Depot. Och det är också till exempel vad Björn Lomborg, alltså den här danske miljöaktivisten som har blivit klimatskeptiker, det är också vad han talar om. Så jag tror att skeptikerna med sina argument, de håller på att marginalisera sig själva. De hamnar alltså, de spelar på samma planhalva som vaccinationsmotståndare och folk som tror på chemtrails och de här som tror att
de här som tror att tefatsmännen byggde pyramiderna och sånt, jag menar det är liksom rena fondenikenbruset. Och det, jag menar, det finns liksom ingen idé, det är ingen idé att försöka diskutera med dem heller. Var det någon fråga om eller ska vi ta matpaus? Ja, det var en sån mäktig slutsalva så ingen vågar säga. Och hungriga är ni. Tack ska ni ha.